Gemma! Yeah. Ja, vi startet å gå i ett-tida. Og vi er sent nå. Vi er kveld før vi er fremme. Vi skal helt inn mot svenske grenser. Kjør på, Mathis! Ja! Ja, det var en liten boff der. Et lite boff. Men det tåler vi. Det var en liten flambering. Ja, det er tid for å legge seg nå, så det er godt i. En sovepose. Og det er en ting som jeg er litt stolt av, at den soveposen her, som jeg ligger i, den er faktisk 36 år gammel i år. Den har trent meg veldig godt, og vært en helt utrolig god sovepose. Og jeg merker Snømann Proff. Så det er en sovepose som skal tåle ned mot minus 35 grader. Og jeg har faktisk overnatta i så kaldt med det. Nesten, jeg har faktisk overnatta i minus 40 grader i skogen. Og det gikk nå ganske greit. Om den tåler akkurat mye nå, det vet jeg ikke. Jeg har vært forsiktig med å vaske den. Jeg vil bevare posen best mulig og sunnvaske det. Ja, hundene har sprunget ut for å pisse, så har de ikke lukket døra igjen etter seg i natt. Det har vært en del blåst der, så det er blåst inn en god del med snø. Men det er nå fint der hvor de ligger. Det går jo bra, de har godt underlag. De har det ganske godt og varmt med godt underlag, og så har de jo katadindekken på seg. Ja, skal det bli morgenkaffe? Det gleder jeg meg til. Ja, nå gleder jeg meg virkelig med til baconfrokost. Med mors hjemmelagde brødskive til. Det var godt. Hun lager nydelige brød. Det passer veldig godt med bacon på den. Nam nam. Og så har man morgenkaffe også. Da blir jo dagen helt perfekt.
stark ut nu. Och hunden har öppnat dörren och sprungit ut och räddat pluggan och bränger sig så in så klappar jag hela den här delen av fäckna. Så måste jag mocka förra åkningen. Och där tycks det in. Ja. Vi träffar förra på fjällen. Vi med vind idag. Ja, fäckligt gott. Så var det bara en 20 cm snö och på isen på det här vannet här. Så det var inte så gott tryckfäst. Men planen var att skulle börja någon håll och så fäste det här gjort för hur det har varit bara ren is. Borra på skrå så har fastet på skuggan. Det har fungerat bra. Men nej, isbarn gick ju till helvete. Fastet har bom fast. Jag har inte fått gjort det. Så i morgon så gick hunden ut och rev ner pluggan. Så hela fortältet blev brängt. Det hade ju ett helsikets liv här. Jag måste förtöja det. Bardunan i kälken. Släden. Också i pulken. Och det har nog hört att det är det. Jag hörde på lydbok om angreppet på Norge 1940. Men det är så mycket bråk av vin att jag har gjort problem att höra det. Håller den här köre? Jag har köre telefonen som bara för sig. Det är bråk ifrån smällan när han ska ut på bryscher, men den finnade med bråk i tältet här också. Ja, nu har ju vin roat sig så mycket att det är möjligt att höra vad jag säger. Och jag tänkte att jag skulle fortälla vad som skedde med den här isbarn. Faktum var ju att när jag kom hit så det första jag gjorde var att borra ett hål på vannet för att jag skulle slå upp tältet här. Och skulle jag sätta tältet sådant att jag hade ishåll i forttältet så att jag kunde hente vann där och så kunde jag fiske. Men det som har skett i forkant det var ju att jag har ett rapala isbord. Och så köpte jag mig en drill för att kunna bruka drill på det. Men det isbordet är egentligen inte beregnat för drill. Men jag köpte en drilladapter för rapala och det passar ju inte. Jag måste bruka bögfilsag för oss och saga över cirka 8 mm av toppen för att få det att passa till det här lilla adapten. Men likaväl så var det jävla lealöst för det passade inte helt. Det var temmelig sån här slarken. Men det gick fint att borra med det likaväl. Men när jag var i Finnmark så uppdagade jag ju att jag kom akkurat igenom isen. Jag hade ju plan om att färdig hit i inre Troms och fiske och jag tänkte att det var risikabelt. Jag kunde se att jag inte kom igenom så jag köpte mig på parabolflua och köpte mig en förlänger. Men jag fick akkurat samma problem på nytt igen när jag monterade på. Jag måste bruka och saga det av. Och då blev det slarken på en ny plats, så det var slarken två platser. Och när jag började att borra här så det jävla isborget uppförde sig som en magedanser i hurtigfilm. Det var helt steine vilt hvor det hoppade och spratt och skalv alla vägar. Men jag stod på och pejsade igenom isen helt till jag kom sån cirka 4/5 igenom. Och den längden på det isborget var cirka 1,80. Men då stod det stök helvetes fast. Jag fick det varken upp eller ner. Jag tror det står böj som en banan i hållet där. Det är helt pejse umuligt att få det någon veja. Jag har prövd och prövd. Och det är inte drillen det går på. Det är en borst
proffstil med et av de høyeste dreiemomentene som er mulig å få kjøpt. Så det er ikke den det går på, det er det der jævla det systemet, e-sportsystemet som ikke er tilpasset dreit. Så jeg bare gitt opp, det blir ikke noe fisking her, dessverre. Så det isbordet står nå der. Når isen smelter, så vil det synke til botten. Det ca. 120 meter ut på vannet, og det relativt grunt vann. Jeg håper jo at det blir sånn rev for fiskene, og at røya koser seg rundt der. Det er ikke noen giftige stoffer i det der isbordet, det er jo bare metall. Så. Det blir ikke noe forurensning. Kanskje røya vil gyte rundt det. De fine feskeforhold der. Jeg har nå med han, hvis noen er interessert. Så nå når jeg skal kjøpe meg en ny isbord, jeg skal ha noe skikkelig. Det skal ikke være noe sånn manchi som jeg har nå. For den isbården, den skal jeg håpe han skal være like lenge som soveposen i 35 år. Da er jeg 99 år. Og var han ett år lenger, så er jeg 100 år. Og da regner jeg med jeg er på Bergsovnen sykehjem, og da skal jeg få... Jeg skal få ei av Berten der til å trille meg bort til Møkkelandsvannet og hjelpe meg å bore hull. Jeg kan i hvert fall, hvis jeg er så klar i høyet, så kan jeg få instruere hva hun skal gjøre for noe. Så skal man fiske seg noe av fisker der. Det er viktig å ha drømmer. Om natta blåser det opp til full storm. Mens jeg sover løsner den viktigste av alle bardunene på teltet. Den som spenner opp den midterste og lengste teltstangbuen mot vindpresset. Vind presser ned teltstanga, og våt sne begynner å bygge seg oppover teltet. I grålysninga våkner jeg av et tungt press over kroppen. Da er 2/3 av innerteltet nedtynget av snø. Jeg prøver av alle krefter å presse snøen tilbake med kroppen, men er sjanseløs mot tyngden av den våte sneen. Jeg klarer å vri kroppen ut av snepresset og krabbe mot ytterteltet. Ved glidelåsen mellom ytter- og innertelt er det bare en halv meter åpen korridor. Jeg har ingen video av situasjonen, fordi kamerabagen er begravd inne i teltet. Heldigvis har åpningen til innerteltet glidelåslukning i begge ender, ellers måtte jeg skjært meg ut med kniv. I ytterteltet ligger hundene samlet på et lite område. Glidelåsen på ytterteltet har enveislukning i en halvbue. Heldigvis er låsen plassert ved den ytterste stangbuen, så når jeg strekker hånda klarer jeg å åpne låsen og får presset meg ut av teltet. Med spaden begynner jeg å mokke sne og befri teltet fra det kraftige fangtaket til Kong Vinter.